Hej på er, jag går Linnea igen. Jo, förra veckan, precis jag hade laddat upp en video och sen under kvällen där, så fick jag en fråga om jag kunde jag visa mina DVD och många DVD-filmer jag har. Så jag för det här inlägget, det var min bästis som frågade om jag kunde göra denna video. Så låt mig se. Ska vi se. Jag kommer ihåg att jag frågade min bästis om jag hade gjort en video om mina DVD-filmer. Men det hade jag gjort, men alltså inte så. Då hade jag gjort om mina DVD-filmer de här. Och de här. Jag gjorde det första inlägget i många filmer jag hade då. Det var typ 300 jag hade. Sammanlagt. Men idag har jag räknat ihop de här filmerna. Och så ni får gissa vad ni tror. Om jag har 250, 184 eller 80. Jag tänkte ge er svaret om 2 veckor. För jag håller på med en liten film nu som jag har lovat att göra. Och det är en film om en person. Och så jag kommer ge svaret om 2 veckor. Jag vet inte vilken. Då blir det säkert på påsklovet eller så. Eller innan det. Men ni får gissa de här siffrorna. 250, 184 eller 80. Så ses vi snart igen. Men idag har jag tagit lugnt. Idag är det studiedag för oss i vår skola. Så jag tänkte göra det här inlägget snabbt. Så ni får gissa nu. Och så ses vi om 2 veckor igen. Hej då!